kommer den. Även om han blir spänd, va? Så verkligen fortsätter rida med skänken, Amanda. Och halscirkel. Mycket bra. Och nu, behåll kontakten nu på vänstertygen. Och rid. Rid med båda benen där. Och rid med båda benen. Super. Där, riktigt. Nu tar du lite sluta i lättridning istället för att öppna emellan de här cirklarna. Bra, normalt genom kortsidan. Riktigt. Hörnpasseringen nu, innerskänkel. Och sluta. Där, och vända. Kan du rida aningen lite mer bättre grundtempo, tycker jag. Och sluta. Ta bak din ytterskuldra nu lite i den här. Ta bak yttre skuldran på dig själv och gå fram med innerskuldran lite. Där är bättre. Så att du hela där. Jämn galopp, sitt på kassa. Nu, ja, sitt till igen nu. Bra, Amanda. Ja, det blev lite för mycket, känner du? Nu. Där. Öka några språk. Och nu minska i sluta. Vänstersluta längs spåret. Och räta upp dig. Se till nu då. Nu kommer de på spåret. Och nu. Öka lite. Räta ut. Och nu minska i vänstersluta. I vänstersluta. Kom inte skänka. Ja, men riktigt! Och räta ut. Tryck på, fram. Minska i vänstersluta. Sätt dig ner, långt vänster ben. Just. Bra. Medellinjen, räta ut. Och nu, normalt, rak häst. Var på vänstertygen och byt galopp när det passar. Och vänstersluta. Höger, förlåt. Höger sluta, höger. Bra, ja, här genom hela svängen. Ytterskänken, ytterskänken. En volt. Inte öka tempot, inte öka tempot. Bara tagen bakdel, han ska inte minska volten. Och gå ut. Stanna, kokos. Och räta ut. Just. Och ställ igen och flytta honom. Se till nu då lite. Se till nu då. Ställ in honom. Mer. Ännu mer. Ännu mer. Och nu bromsa. Och rör.